Peter, what the hell happened to my underwear? They're all stretched out. Oh, sorry about that. Me and the guys were using them to shoot crab apples at old man McCratchin's truck. We don't want raisins on Halloween. We want candy. Hey, Quagmire, aren't you going to get in on this? I kind of got my own game going on over here. Hej allesammans och välkomna till en ny 10 fakta om. Idag tänkte jag ta upp 10 fakta om Victoria's Secret. Som ni troligen inte kände till tidigare. Som vanligt finns alla länkar nere i beskrivningen. Och är ni nya här på kanalen så glöm såklart inte att trycka på prenumerera och notifications button så ni inte missar något. Den här videon är även i samarbete med CocoSmile. Och CocoSmile gör tandblekningskit. Det är alltså en helt naturlig tandblekning gjort på kokosnötsskal. Helt vegansk. Och jag använder själv CocoSmile flera gånger i veckan för att hålla mina tänder vita och fina. Så, att istället för att gå till liksom kliniker och förstöra sina tänder och emaljen så är det mycket enklare att bara borsta lite snabbt på morgonen. Och sen har ni liksom fina vita tänder. Och jag har en rabattkod till er som är 20%. Alltså det kommer ge 20% på hela köpet. Och den här rabattkoden, det är inget visst antal dagar utan så länge lagret räcker så funkar rabattkoden. Så in och skynda där. Och rabattkoden som ni ska använda är LE20. CocoSmile har såklart snabb leverans och även fri frakt. Så att rekommendera det starkt. Och jag länkar CocoSmiles hemsida här nere och all information som ni behöver veta. Och har ni frågor kring den här produkten så går det jättebra att bara ställa i kommentarsfältet som kommer jag svara på alla dem. Men jag tycker att vi kör igång med dagens video på en gång om Victoria's Secret. Okej, vi kör igång med första punkten, nummer ett. Victoria's Secret startades i San Francisco år 1977. Det är ganska många år sedan. Det var i alla fall en man, Roy Raymond, som startade det här företaget. Nummer två. Tanken bakom den här underklädesbutiken var för att Roy, när han skulle köpa underkläder till sin fru, tyckte han att det var så obehaglig miljö och liksom awkward. Han gillade inte att gå och shoppa underkläder. Så att han ville öppna upp en butik som var lite mer manvänlig och enklare att hitta och ja, som passade mer för män. Nummer tre, det här är ju lite roligt. Det var nämligen så att Victoria's Secret använde sig av en fake-adress på papper liksom. De hade sitt huvudkontor i London enligt den här fake-adressen för att låta mer trendigt och det var ju innan den stora succén med Victoria's Secret. Egentligen hade de deras huvudkontor i Ohio. Så att det kanske är så man ska göra för att imponera på folk, använda sig av en fake-adress. Nummer fyra. År 1982 så såldes Victoria's Secret för $1 miljon. Då tyckte man kanske att det var mycket pengar, men idag är företaget värd flera miljarder kronor. Bara per år så har Victoria's Secret-showerna en budget på $20 miljoner. Jag säger bara vilket kap det var att köpa Victoria's Secret. Nummer 5. Innan internet kom till så använde sig Victoria's Secret av en årlig katalog. Den här katalogen var väldigt populär, men ju mer internet tog över desto mindre populär blev katalogen. Så att Victoria's Secret gick över till en hemsida. Den här hemsidan, det här är lite kul. Det tog alltså 3 år för Victoria's Secret att bygga den här hemsidan. 3 år, det är rätt länge alltså. Nummer 6. Att det finns galna människor runt om i världen, det kanske inte är någon nyhet. Amy Thompson, hon var besatt av Victoria's Secret och hon hade till och med börjat göra sina egna kuponger. Falska kuponger för att få billigare produkter på Victoria's Secret. Och hon handlade så mycket så att hon liksom tjänade 60 000 svenska kronor på alla de här falska kupongerna. Hon var liksom helt besatt. Men i alla fall, så när polisen fick reda på att det här var falska kuponger så blev hon helt bannlyst från Victoria's Secret. Nummer 7. Det här är ju lite sjukt. Det var nämligen för några år sedan var det en stor skandal för Victoria's Secret. De hade nämligen prissatt sina produkter olika beroende på storlek. Större storlek dyrare, mindre storlek billigare. Så ja, kunderna var väl inte riktigt supernöjda, speciellt de som behövde lite större storlek. Nummer 8. Att Victoria's Secret är det ledande företaget när det gäller till underkläder i dagens samhälle är ju kanske ingen nyhet. Men alla de här showerna som Victoria's Secret arrangerar har hjälpt modellerna till att nå liksom supermodellskarriärer. Alltså de har liksom skjutit i höjden på karriären på grund av att det är så många som liksom ser på de här showerna. Men något som är rätt sjukt, det är ju vad de har på sig på de här showerna. Det är ju alltså BH:ar och trosor och de här vingarna. Men de här BH:arna och allt det de liksom bär
är värt flera miljoner kronor, svenska kronor, även i dollar miljontals kronor. Så att det är liksom äkta diamanter, rubiner, guld. Alltså det är helt sjukt om man ska kolla på priserna på de här underkläderna. Nummer 9, ni har säkert lagt märke till de här vingarna som modellerna bär på showerna. De kanske ser lätta ut, men det är de inte. Det var Alessandra som bar ett par vingar som vägde hela 20 kilo. Det är lite otippat, man tänker kanske att det är lite fjädrar. Men hennes utsmyckning dekorerades med äkta guld och med Swarovski-stenar. Hela 105 000 stenar på hennes outfit. Och så har vi kommit till den sista punkten, nummer 10. Alltså, Victoria's Secret-modellerna, de ser ju helt perfekta ut. Men vad är hemligheten egentligen? Vaknar de upp så här på morgonen eller vad är det egentligen de gör? Jag kan berätta för er att ni behöver inte må dåligt över er själva, för jag vet att det är många som liksom jämför sig med de här supermodellerna. Men deras jobb till största del är att vara på gymmet. Träna flera timmar om dagen och speciellt innan show för att hålla kropparna väldigt minimalt, alltså kroppsfettet, och ja, men vara tonade, och ja, det ligger många timmars jobb varje dag bakom dessa kroppar. I tillägg så har de lös hår, lös ögonfransar, lös naglar, spraytannade, och dessutom innan show så helkroppsskrubbar de liksom för att få igång den här blodcirkulationen, för att liksom verkligen få bort alla celluliter och allt. Så att bakom dessa perfekta människor som många tänker att de liksom vaknar upp så är det är inte så, utan det är så många timmars arbete bakom. Det är till och med en modell, Bisutti uttal. Hon säger att hon kan inte liksom gå ut i allmänheten utan lösa ögonfransar, smink och ja, men vara spraytannad, för att folk liksom inte skulle typ känna igen henne, eller att hon inte känner sig själv längre. Så att det är så stor, alltså, förändring från att vara sig själv till att se ut som den modellen hon gör på catwalken. Så att var inte missnöjda med er själva, utan var nöjda med hur ni ser ut, för att deras jobb är att se bra ut, och de har alla möjligheter för att fixa det. Så där hörni, det var som mina 10 fakta om Victoria's Secret. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var väldigt bra och att ni har lärt er något nytt. Och tycker ni om den så ge mig en tumme upp, då blir jag superglad. Glöm nu inte att gå in på Coco Smiles hemsida som finns i beskrivningen här nere. Och rabattkoden är LEA20 och det är ett begränsat antal. Så skynda er om ni är intresserade av att få ett vitt leende, helt veganskt. Så att, tack så jättemycket för att ni tittade. Och har ni lust att kolla in mina vloggar, jag gör ju vloggar härifrån Etiopien. Och följ mig såklart på Instagram, Valin Lea heter jag där. Puss på, så ses vi snart igen. Tack så jättemycket för att ni tittade. Hejdå!